Norrköping startar lite överraskande faktiskt med en liten uppställning. Kanske för att man inte har kunnat träna ihop sig ordentligt under julledigheten, så spelar med de som i största medelmån har varit här på plats. Fint försvarsspel, Kristina Arsenic. Och den attacken ifrån Matil. Och Södertälje har lite Jesper då. Kommer att variera sitt försvarsspel naturligtvis då, med tanke på vad det är för typ av lineup som Norrköping spelar. Norrköping vill ju spela väldigt mycket, springa. Man vill snabbt manerövra boll, antingen en turnover-stil eller att man tar en retur, så vill man vända spelet väldigt snabbt, springa på Södertälje. Det är ju deras sätt att spela. Jag säger att man är lite rädd för Södertäljes skytte, eftersom man har väldigt många bra skyttar. Dock har ju Södertälje då, som de också säger här, har varit ganska ojämna i skyttet också. Men det är någonting man funderar på att få stopp på, och naturligtvis också då Ellen Åström och Janelle Molina ska inte få kontrollera boll för mycket. Det är en lång tvåa ifrån Kate Oliver, en lång trea Kate Oliver. Öppna matchen med 3 poäng. Och en screen från Kristina hjälper Ellen. Fint pull-up shot. Ellen Åström, 2 poäng. Med tanke på då att Norrköping springer mycket på sina motståndare, så kommer ju då Södertälje naturligtvis i det här fallet att undvika så mycket det går, turnovers. Och man måste då helt enkelt vända om också, så att man inte får lätta returer kan springa på med en gång. Så det gäller att vara med omställningarna. Den bryter sig snyggt igenom. Det är Södertälje 2 poäng och Ellens fjärde. En 3-poängsförsök igen som snurrar ut. Skottförsöket ifrån Matilda Ståhl. Nu sätter Södertälje mer snabbt. Anfall, 2 poäng, Kristina Arsenic. Bra inspel. Fint rullat. Och där har vi Anna Lundqvist som gör sina första 2 poäng i matchen. En foul på golvet. Norrköping så är ju Taylor Murray, som då inte är på plan just nu, den som snittar bäst med 15,1 poäng per match. Kate Oliver som är på plan är snittar 13,8. Ett storvuxet lag Norrköping, och det är ju någonting som Södertälje måste jobba hårt för att klara av naturligtvis. Atletiskt, storvuxet och springer mycket. 3 poäng Linnea Rosendahl. Det är enkelt att ta sig igenom. Man är företagsam. Kate Oliver, 2 poäng. Kommer Janelle Molina. Ja, den där ska ju sitta. Man tar sig hela vägen dit. Murray till Oliver. Får behålla bollen då. Till Aline sist på den bollen.
Skott utifrån av Taylor Murray som inte hittar rätt den här gången. Ellen Åström som vrider och vänder lite. Och, och en foul. Sätta ut kroppen när det screenas för Chanel Molina. Chanel vänder och vrider. Skjuter kort. Kristina Zenich, fin retur. Anna Dahl, Linnea Rosendahl. Ytterligare 3 poäng. Fint spel, Södertälje. Katie Oliver, 3 poäng. En dubbel screen och den sista är lite sen. Anna Dahl kommer upp lite sent och sätter det. Bra händer. Anna Dahl bryter den passningen. Men där står hon och skjuter. Jaylin Brown, 3 poäng. Norrköping ledning med 1 poäng. Ellen hårt uppvaktad. Vänder snyggt tillbaka. Och fina händer. Södertälje sätter upp en press här. Anna Dahl var inte riktigt med på den där. Lagfall för båda lagen också. Ida Andersson skäl den bollen. Ellen Åström attackerar Ida som har haft en känning i låret här de senaste dagarna och därav någon linda på sitt ben, men ingen fara med henne och det syns ju där. Då är alldeles utmärkt och sänker de där 2 poängen. Skott utifrån igen den här gången av Akinry Johnson som sänker en 3. Kristina Zenic spinner runt om hon brukar vilja just från den positionen. Lägger i den från vänster. En 3-poängsförsök. Men det går ju naturligtvis i Matilda Ahlberg. Matildas första 3 poäng i matchen. 11 sekunder kvar. 2 poängs ledning. Norrköping. Vi får se om Södertälje kan utjämna det här sista. Miss av Chanel. 1 sekund kvar. Och där händer ingenting mer. Vilan. Detsamma gäller Norrköping. Ida Andersson med boll. Rörligt spel från Södertälje. Byter sida snabbt. Fint öppnande spel. Chanel Molina. Ett bra läge men den är lite kort. Mycket bra läge för det skottet från Jaylin Brown. Och en foul. 17, Anna Lundqvist. Nu spelar Södertälje ett annat spel. Mycket mer utgrupperat från guardsidan. Och sen så spelar man även 2 spelare inside här för att få det mera djup i det här spelet. Nu tappar vi Södertälje ut den här bollen dock. Vi får se här nu om Norrköping ändrar någonting av sitt spel. Eller fortsätter att spela väldigt mycket out. Det ser ut att fortsätta. Det kommer backscreen så kommer den där in spelet igen. Missat skott från Jaylin Brown. Chanel Molina med en liten läcker floater. Chanel Molina på 7 poäng i matchen. Norrköping fortsätter stå långt ut. Och med sina 1-1 attacker. Jaylin Brown.
Det är någonting som Kevin Lundgren pratade också om här innan matchen, att man måste klara av sina 1-1 situationer. Södertälje spelar mycket mer in i färgen än vad de har gjort tidigare. Men det blir trångt. Den där passningen är lite missförstånd. Den kommer in. Kristina Senic. Pasida Andersson, 2 poäng. Det är en attack. Det är en foul på Kristina Senic som han. Det är en foul på Tilde. Då är hon tvungen att hålla i lite. Inspel. Hon kämpar bra. Chanel försöker erövra den bollen. Men det blir en retur. Ida Andersson. Jag byter, vänd. Oh, där var svårt. Ida har en. Publiken ropar på defense. Går som sagt mycket 1-1 och tar sig ofta fram till korgen. Chanel Molina till Kristina och vidare Ida Andersson. Vi ser om man kan spela pick and roll. Och det går alldeles utmärkt ju. Kristina, 2 poäng. Kristina Senic. Lite stillastående där i Norrköpings spel, men vi får en foul. Norrköping försöker utnyttja sin storlek. Dock inte speciellt stor lycka med avsluten här i första eller i andra kvarten, med mycket som inte trillar i. Möjligheter med sin storlek. Då kör vi igen. Fint spel inside. Kate Oliver som tar sin egen retur och stoppar i den. 27 lika. Oh, Ellen är nära på att lyfta den bollen. Hon lyckas hålla bollen i dribbling. Kristina Senior ska väl spinna eller hocka i den. Ah, svårt. Tufft med Kate Oliver mot sig där. Gör hon snyggt. McHenry Johnson. Ellen som spinner runt, försöker lägga den bakvägen. Inte riktigt hem den här gången. Över en attack igen. Kate Oliver som utmanar till det och får in den bollen. Vi har en timeout igen då. De kommer med att man har haft ett längre uppehåll. Börjar släppa lite och båda lagen har känt lite på varandra. Och det blir mera ställningskrig. Kristina Senic tar en lång och även det andra går i 2-2. Krymper avståndet mellan lagen. Hårt försvar Södertälje. Ellen tappar balans, ramlar. Då har vi Chanel som är sist på den bollen. Norrköping. Vi får se om de har någon variant här. Sist höll de på att lägga i den direkt. Det går ring ut igen. Mycket missar nu från Norrköping. De kommer till lägen men får inte i allt. Chanel Molina som missar sitt skott och bollen går över linjen och
Okej, Oliver som tänker en passning som inte går hem. Snabbt beslut. Till Dahlin. Den är kort. Och returen lyckas inte Kristina fånga upp. Så bollen. Då är vi redo för den andra halvan av matchen och tredje kvarten. Har vi en foul direkt. Det är Ellen som håller i. Nu ser vi att Norrköping har bytt lite taktik. Och låter, ja, tre poäng, snyggt. Matilda Stålberg som, eller Matilda Ålberg som sätter den trean. Ja, vi kunde se att här har vi en offensiv vidrig screen. Jo, vi kan se här i anfallsspelet. Nu ska vi se om de gör det igen nu efter screen här från Kate Oliver. Om de går in och byter igen screen ner i hörnet. Så försöker att få röra sig i en triangelform. Ja, Taylor missa den. Jobba med en downscreen gjorde Norrköping för att försöka få loss en spelare fri. Södertälje som nu med den här uppställningen måste spela mera ute. Då har vi en foul på vägen. Mycket bra på straffkastlinjen. 100% fortfarande och Kristina Arsenis hittills uppe. 10 poäng i matchen. Norrköping nu. Alla spelare långt ut. Måste man hitta de här löpvägarna igen. Väldigt trångt och det fixar Anna och höjer den procenten genom att sätta båda sina kast. Chanel Molina attackerar. Anna Lundqvist försvarsspel. Jättebra rörelse fram och tillbaka. Vrider och vänder. Chanel Molina 2 poäng. Chanel uppe i 9 poäng. Då har vi en foul på Chanel som inte riktigt kan hålla sig. Är tvungen att... Chanels andra foul. Finspel. Kate Oliver från Taylor Murray. Finspel. 44 poängs ledning för Södertälje. Ja, Ellen Åström skakar av sig bevakningen. Ellens... Den vägen hon gillar bäst, komma från vänster, lägga i bollen. 2 poäng. 10 poäng från Ellen. Och fint inspel som nästan Chanel fångar upp. Och sen blåser upp sig bra i försvaret här från Norrköpings sida. Då är vi igång med den sista kvarten. Nu ska matchen avgöras. Kristina Arsenis på plan. Hon har vilat en stund nu med sina 4 foul. Attackerar. Men den blir foul. De är väldigt jämna de här två tjejerna. De ligger nästan exakt lika i statistiken i den här matchen. Skiljer några poäng till förmån för Katie Oliver. Men statistiskt så har de ungefär samma utfall. Och över stegfel Norrköping. Södertälje får chansen här att jag säger. Det står ju 65 lika. Har vi en attack? Kristina Arsenis, 2 ytterligare poäng. Har vi attack ifrån det amerikanska gardet här. 4 stycken som samspelar och avslutas av ett skott utifrån av Kate Oliver. Med en retur av Ellen Åström. Ellen Åström går hela vägen. Nej, och hon lämnar över dessa Nojan. Skott från hörnet, 3 poäng som missar. Okej. Okay. Och vänder spelet tillbaka igen. Och vi har Norrköpings attack. Och där har vi en foul. Bra skytte från båda lagen. Framförallt skyttet på straffkasten. Jättebra. Bra statistik. Bra procent. Kristina Arsenis attackerar. Och
står nära där. Katie Oliver backar av precis när hon ska ta emot den smällen. Hade hon stått kvar så hade det nog blivit en offensiv foul. Nu har vi 3 poäng. Kenya Johnson med 3 poäng. 13 poäng från hennes bössa. Här kommer Chanel Molina. Attack. Och mycket stiligt. Släpper bollen högt, högt upp. Och där har vi misstänkt stegfel. Men den gick inte i. Så det är ett helligt boll. Helen Åström attackerar. Taylor Murray står och sover. Helt ensam. Lägger in en mycket bra. 2 poäng till. Helen Åström, 17 poäng så här långt. Här har vi nya 3 poäng. Här är Henry Johnson. Och de skjuter ruskigt bra från 3-poängslinjen i Norrköping just nu. Strålande skytte. Helen Åström fortsätter, försöker i väldigt svår vinkel att göra någonting av det där. Men det går ju naturligtvis inte. Svårt, svårt, svårt. Skottet ifrån Matilda Ålberg som 71-73, 7 minuter kvar. Kristina Arsenic, target player, Ellen Åström attackerar, Chanel Molina högt, högt, högt för att undvika den blocken. Jag vänder i blick snabbt. Då har vi bra attack av Jaylen Brown och ledningen är 71-74. 3-poängsledning för Norrköping. Kristina Arsenic backar av lite här nu. Katie, Katie Oliver, hon får stå. Oh, hon hockar över den men den vill inte i. Flytta bollen snabbt. 3 poäng. Kate Oliver. Timeout Södertälje. Jo, det har vi visst. Vi har bytt in Matilda Ålberg i Norrköping. Hon spelar med sina 4 stycken amerikanska tjejer och Matilda Ålberg. Aida Andersson som lyckas dra bort, komma bort ifrån sin försvarare för ett ögonblick. Och ställning 73-77. Norrköping, flytta boll, inte Kate Oliver, spinner runt, men får inte i den bollen, så Södertälje tar retur. Då har vi en dubbeldribbling. Snyggt, hon vänder runt, vänder upp där. Jaylen Brown får poäng. 73-79. Kristina Zenic igen. Den här gången går det mycket bättre. När hon får Kate Oliver hela vägen upp i ryggen så att hon känner var hon är någonstans. Mycket lättare att spinna än om hon är lite, hon flyttar av och steppar tillbaka precis när hon rör sig. Så får hon lite mera utrymme för att gå runt. 75-79 och 5 minuter kvar. Ska vi se om hon lyckas igen. Snyggt! Mycket bra postat av Kristina Arsenic som precis i ögonblicket hon tar emot bollen spinner runt för att bli av med sin försvarare. Mycket bra spel och man ska också komma ihåg att det går att spela mycket på Kristina i det läget efter 3:e lagfall. Jaylen Brown. Snyggt! Mycket fint hoppskott. Till Dahlin. Kristina Arsenic vart överraskad över hur fri hon blir.
Hon missade en layupen från långt, långt avstånd. Går hårt åt för de här långa spelarna nu. De har tungt just nu. Mycket spring och är mycket med i spelet. Kristina, som man börjar se nästan att nu börjar bli jobbigt. Katie Oliver lika så. De har spelat mycket i matchen. Mycket kroppskontakt. Och där är samma sak som för Södertälje, att Kristina Zinic kan inte gå på Katie Oliver eftersom hon har fyra foul. Måste låta henne gå mot korgen. Nu ska vi se om man vågar spela på post igen. Det gör man där. Nu ska man då få hoppas att man kan få henne att faula. I det här fallet går inte det. Och nu var det den femte foulen.